Oh, shoes your phone. Oh, sure. Oh, what you mean by cash? What the cash, Vika? Me the shoe is pen. What? Vad är det man ska lägga på här då? Fan, måste hitta den där jävla bögjäveln. Fan, ska bögen vara nu till det? Jävla tjockjävel. Jävla biljär. Jävlar, där är han cykel! Helvete! Nu jävlar! Nu jävlar! Var fan är mina cash? Var är mina cash? Mina cash! Vad är det cash? Vad har du gjort med dem? Jag har ett godis! Okej då.